Hej alla bloggläsare, nu står jag inne för en gångs skull. Det var så jävla kallt ute så jag orkar faktiskt inte stå där. Det blåser som bara 17. Detta videonlägget går till fula, feta, äckliga människor som försöker vara någonting de inte är. De som spelar in videoinlägg. Oj, nu håller jag fel. Och bara tror att liksom... men de står där som fula, feta, jävla, äckliga grisar som säger att de har målat sina naglar röda och tar fram sina feta, jävla händer. Fan, jag pratar ju skevt!